Här står vi igen, en ny vecka med Glamping Explorer. Robban och Jeanette här. Och nu händer det en hel del den här veckan också såklart. Just nu ska vi iväg på en AV med in i Borås. Vi har blivit inbjudna till en AV med vår statsminister. Ska bli superspännande. Jag tycker det här är jättestort. Det ska bli så jäkla roligt. Ja, jag har aldrig träffat någon statsminister. Nej. Vi ska försöka filma lite där inne om det går. Om det går. Ja, så det blir jättekul. Och vi gör oss redo för Boråsträffen och det händer mycket annat här i Fritsla. Så häng med nu på den här veckans vlogg så... Får vi se vad som händer, för det vet vi oftast inte. Men jätteglad och kul att du är med. Nu kör vi! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Ja, nu kör vi genom skogen. Eller nu lämnar vi skogen här. Nu ska vi inte Starobban. Ja. Ska vi in till lilla storstan Borås? Ja. På stormöte. Här sitter vi väl lite småtaggade. Eller så riktigt taggade såklart. Inte bara småtaggade. Vi ska bli jättespännande det här. Oj, Jag slår i. Vi sitter i personbilen och jag är så van att kunna ha kameran långt fram här för en halvintegrerad ruta. Men det här är lite trängre här inne. Men vi sitter och funderar på om man ska ställa någon fråga till statsministern om hur han tänker kring det här med husbilisterna och den nya trenden att det blir så mycket mer campingfolk faktiskt. Och det bara växer och växer och växer. Eller så vågar man inte det, vi får se. Ja, det vågar jag verkligen. Men hur liksom det mobila livet, jag tror mer och mer kommuner förstår. Men undrar om de förstår det på regeringsnivå hur campingturismen bara ökar och ökar. Och... Jag tror faktiskt inte att de är så... De tänker nog så mycket på det. Det finns säkert avdelningar som gör det. Robert och jag har ju faktiskt varit med på många kommunmöten i år. Ja. Och pratat mycket om det här med servicefria ställplatser. Och samarbeta med campingen som redan finns. Alltså, campingar och ställplatser behöver ju inte vara ovänner utan det ena utesluter ju inte det andra. Ibland vill man in på en camping för att nyttja faciliteterna som finns där och sen vill man kanske iväg till någon mindre ställe där det inte finns något. Men om man hjälps åt så blir det ju mycket trevligare. Ja, så är det. Men också att vi ska tänka lite klimatsmart här nu, att vi ska inte känna att man måste inte alltid ha el. Om man stannar på ett stopp för 1-2 nätter, till och med 3 klarar man med vanliga batteri. Ja, så jag tror vi ska tänka till lite grann där och istället vara glada att vi får mer platser. Men vi får väl se om det blir möjligt till att ställa några frågor eller så och hur det ser ut. Men mer om det. Ska vi säga att vi är från kanalen eller tidningen Glamping Explorer? Ja, vi får se. Vi är inbjudna som Glamping Explorer i alla fall. Ja. Så ja, fortsättning följer här. Så, då börjar vi närma oss här nu vart vi ska vara idag. Och då är det Avin är i textilhuset här i Borås. Jättekul att komma hit och titta. Jag har aldrig varit där inne. Vi har bara åkt förbi. Ja. Det måste vara det huset. Då ska vi också hitta en parking place. Jag tror att det är tillstånd precis överallt som gäller här. Där har vi textilfabriken. Men här kan vi kika. Här har vi avgift. Perfekt. Men att vi är i god tid som Robban alltid vill vara, va? Kolla vilken fin telefonkiosk det var det där. Vad roligt. Det är kul som sånt där litet minne. Även om den inte såg så speciellt svensk ut. Det är bara att välja en. I know. Jag har svårt att bestämma mig.
Här tar vi. Nej, Men förhyrda, men där har du en. Vad heter de? Förhyrda? Ja, förhyrd. Förhyrda? Vadå då? Vad menar du? Du är så söt. Vad ska man säga då? Förhud. Förhyrd sa jag. Ja, jo. Men förhyrd heter det. Du är kass. Ta du en plats. Ja, men det är en här bil vid som Göteborg. backar. Ja, men där. Ja, men där kan du inte stå. Där kan du stå. Där. Där är du en. Du är ju fan likadan som med husbilen eller med plåtisen. Ja. Så, då kör vi här då. Där har vi The Food Company också. Där har vi aldrig varit. Nej. Nu får vi utforska nya marker här. Ja. Alla står och väntar. Vi är lite tidiga. Ja. Vi är lite tidiga. Tid är vi ute. Nej. Ja. Nej. Brygga. Ta möjligheten. Ställ era frågor till de här 3 fantastiska människorna. Ulf, Anna, Douglas. Välkomna till Borås. Tack så hemskt mycket. Efter en sån introduktion så vågar man knappt säga någonting överhuvudtaget. Vad kul att vara tillbaka i Borås igen. Det är inte varje vecka jag är här 2 gånger. Det är helt öppet. Frågor, synpunkter, tips, utrop. Hade Gunnar var han sagt avgångskrav. Allt är tillåtet. Nej, men allt jag har i åtanke då. Och kan vi inte svara, och det händer, då kommer vi säga det och kolla upp det. Och sen så försöker vi ge korta och koncisa svar och så håller vi på så länge vi har lust. Vem vill börja? Det finns säkert en mikrofon och jag ser mycket. Ja, nu är vi på rull igen. Ja, Ja. det är tvära kast här va? Ja. Vi ska- Från vi AV. Från AV till Huskvarna är vi just nu. Kör vi här längs med Vättern och är på väg upp mot Småland och Toscana. Vi rullar upp emot Jönköping, Småland eller på sig igen för att leverera lite splits innan vi ska rulla in på Borås camping idag, tänkte vi. Så det blir jättespännande för där ska ju vara massa kompisar som vi inte har sett på länge och det ska bli så roligt. Det ska bli skitskoj. Ja. Vad som händer där tänker vi filma lite grann såklart. Det är ju alltid roligt för er som inte är med och får se lite vad som händer. Så lite filmning blir det därifrån. Men det här projektet nu som vi har påbörjat med våran pop-up-bistro i Fritsla. Alltså vi drömmer, det är våran, ni ska bara veta det att det är en av våra stora, ja en stor dröm för oss. Att testa någonting sånt här. Att, ja men det är det ju. Du bara skrattar. Ja, Jeanette säger att jag ska säga att det är en av mina största drömmar. Ni ska veta det att Robert går ofta drömmer så här. Det kan hända att vi tittar på en plats Jo, i men jag solen tycker och det är sånt där. spännande. Att man bor på en ort som man inte liksom Ja. kan så mycket. Och att man börjar lära känna folk. Och tänk om man hade en liten bistro har du sagt och så. Ja, Så det här är en dröm för oss att testa någonting sånt här. Och vi har ju ett par gånger kvar som vi ska testa lite och se hur allting funkar och så vi lär oss allt. Hur man sköter kassaapparater och hur man slår in och allt det där. Och sen så ska ju vi ha en liten egen vad säger man? Meny eller någonting sånt. Ja, Förutom ostar och godsaker och park och sånt så kommer vi ju ha lite annat smått och gott också. ja, som vi tycker är lite gött. Kanske lite tapasbrickor. Kanske några varma toast och lite... Eller förlåt, varma toast. En liten croque monsieur. Exakt. Det får ju inte heta vad som helst va? Nej, det går inte. Ja. Men ni ska få vara med på hela den här resan och vad vi tycker om det och så det blir ju lite spännande. Och vi tänker som sagt flytta in på ställplatsen med jämna mellanrum och testa och bo
på ställplatsen och hur det är att bo utan service. Ja, men det är inte bara toast och croque monsieur och allt det här, utan vi kommer göra våfflor också. Det ska vi ha. En söt våffla och en salt våffla kanske. Eller någonting. Eller matig våffla. Ni ska få vara med när vi bökar i köket. Grejar. Det blir jättekul. Vi ska sätta en liten egen prägel på det i alla fall, har vi tänkt. Under den tiden som vi är på plats och driver det i sommar. Men nu ska vi fixa till det här med lite sprits och så tror jag att vi... Så vänder vi mot Borås ganska direkt och så kör vi in på Borås camping och träffar kompisar och nya vänner. Ja. Så häng på, för nu kör vi på bullriga vägar och det knarrar här i bilen. God morgon, god morgon. Då har vi vaknat upp här. Första natten på Borås camping, Boråsträffen. Vi rullade in en dag tidigare, redan på onsdagen. Rullade vi in. Och... Ösregn. Ja, herregud vad det regnade igår. Men som sagt, det är ju Borås också. Men du, det är ingen vanlig dag idag, utan det är ju faktiskt min födelsedag. Det är min dag hela dagen idag. Och jag fick redan en present utav Rickard Jarl igår, en som är här också. Han kom fram och gav mig den här påsen. Äntligen en present som du faktiskt kommer att använda. Då blir man ju lite nyfiken. Då ska vi se här vad det är i den här påsen. Nu har jag ju redan sett det här, men jag tänkte jag skulle visa er. Ser ni? En riktig duschkräm. 7 i 1. Duschkräm för män. Huvudet, kroppen, bilen, båten, verkstaden, mopeden, cykeln. Allt i ett. Ser ut som dieselolja. Ja, men det är ju som en olja. Det är ju det som är grejen. Jeanette sitter där bredvid och... Det är precis som en olja. Så är det. Får jag lukta? Ja, jag ska öppna den bara. Det kunde. Trodde jag. Får jag det över hela mig. Ja, den luktar manligt. Den luktar inte äckligt. Jeanette, sådär. Ja, men som sagt, det är... Ja, men den luktar inte för starkt. Nej, det var liksom... ja, jag tyckte den funkar. Ja. Så idag är första dagen vi ska hålla föredrag. Nej, jätteroligt. Men vi satt ett gäng igår och snackade lite. Och lugnet innan stormen. Jag tror det har kommit ett 20-tal husbilar i alla fall redan igår. Och även dagen innan var det några som hade kommit hit. Vi får gå runt och prata lite sen. Ja, vi kommer filma lite lätt här så ni får se hur det ser ut här. Så syns vi mer om en stund igen. Ja, nu håller vi på och bygger upp lite camp och går runt och pratar och säger hej till folk och jättekul. Det kommer folk hit men vi ska försöka ha ordning lite på tältet här. Så vi kan sitta där och käka middag. Det kommer ju bli regn. Så där. Ska det komma så mycket regn idag? Va? Jag fattar inte riktigt vad. Vi får inte hoppas att det är... Fy. Ja, vi ska väl käka lite lunch. Vi ska ju förbereda oss inför vår första föreläsning. Jag tänkte vi göra lite pyttipanna här. Hemköp hemma i Kina är grymt på färdigrätter så det ska bli spännande att testa dem idag. Enkelt, smidigt. Så, nu har kön öppnats upp här. Nu får man köra in en efter en. Nu rullar de in. Här kommer Arlive. Hej! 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 Nu ska vi ringa upp. Men hallå och varmt
varmt välkomna ska ni vara, ni som kommer lite på smygpremiären så här idag på torsdagen på Rolling Circus. De flesta känner väl igen den här loppan. Sunny. Jag heter Elinor, det här är Mats och så är det Jimmy längst bort. Vi har 2 stackare i vårt gäng också som jobbar, men de kommer lite senare idag. Ett par praktiska små saker innan vi startar och välkomnar första föreläsaren. Det är att baren ute fylls på nu och är öppen. Det finns också bar och mat inne. Så det går jättebra och naturligtvis hämta där och handla. Toaletter finns också inne för den som undrar. Men nu tycker jag vi kör igång dagens första föreläsare. Nu kör vi My Campfire. Varmt välkomna. Hallå, hörs jag till de stora skarorna. Välkomna hit och jättekul att det är så många som vågar sig hit trots det regnade lite grann och sådär. Vi ska prata om My Campfire som är en nystartad webbplattform eller en ny webbapp som vi har tagit fram. Många tips. Jag tänker ofta så här, ja men det måste jag komma ihåg, dit vill jag åka. Den där bilden, det såg jättetrevligt ut men så... Ja. Men när man loggar ett stopp, nu har vi lagt in så man kan lägga in fler bilder. Man kan lägga in 3 bilder, det kanske blir fler i framtiden, det vet vi inte än. Men just att, för det hjälper ju din kompis, hur såg det verkligen ut på den platsen? Var ställplatsen bra? Man hjälper varandra och ju mer loggar, ju mer ställen, ju bättre blir det. Ja, nu har vi kommit till det klassiska sista momentet med om det är någon som har några frågor. Vi tänkte att vi förekommer... Ja, precis. Ja, jättebra. Det flyter på. Ja, den var ju... Ja, den var jättebra. Frågan om någon inte hörde det. Frågan var om statistiken nollas varje år eller om den bara fortsätter. Den kanske skulle läggas in på det året och så började den... Ja, det var en bra grej. Ja, att man kan välja. Man kan redan idag faktiskt välja mellan 2 olika datum och få upp statistik för den. Ja, det finns ju ett filter där. Ja, så svar ja har vi det. Ja. Kommer det kosta pengar? Bra! Du lät precis det kom den som alla satt och väntade på. Kommer det här kosta någonting? Nej! Inte till att börja med. Men den kommer, i stort sett, i grunden ska du alltid kunna logga din resa. Det kommer alltid vara gratis en viss del. Och då tänker jag, varför kostar det pengar? Jo, det är ju så här. Kartfunktioner, dataservrar, allting kostar pengar. Vi kostar ingenting för vi tycker det här är jätteroligt. Och vi gör det för att inspirera och allting. Men ja, någon gång kommer det kosta för premiumdelen. Men en del kommer alltid vara gratis. Ja, grunden kommer alltid vara gratis. Vi vill att det här ska vara ett ställe som alla kan vara i. Och sen är det där liksom topp av de toppdelarna som kommer att kosta lite. Inga stora summor. Vi pratar om några hundringar per år eller något sånt där. Men vi har inte satt summan ännu. Ja. Kan man printa resedagboken? Printa. Så var det lite att det är ju inte så varmt i det här landet. Det är sommar nu, men vi sitter här och fryser. Blir man inte sugen på Kanarieöarna? Nej, ingen som blev det. Nej, men vi blev det i alla fall. Och i fjol så träffade vi faktiskt några stycken just här i Borås. Och då blev de här drömmarna verklighet faktiskt. Ja. Tusen tack. Är det någon annan som vill säga någonting? Prata. Det är rätt kul. Jag har en idé. Lägg den där och så... Jag har en idé till dig. Ja,
Robert? Ja. Fyller du år idag? Jajamän, det är min dag hela dagen. Hela dagen? Kan vi inte. Snälla, vi kan inte sjunga. Men då gör vi så här. Då står jag upp så sitter alla ner. Nej. Vi står upp för att sitta med. Men Robert, gå fram. Gå fram. Han kan inte sitta. Oj, oj, oj. Vilken tar vi? Jag må leva. 1, 2, 3. Jag må leva. Jag må leva. Jag må leva ut i 100 år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i 100 år. Ett skånskt trefaldigt leve. Ett göteborgskt. Han lever, hipp hipp. Hurra, hurra, hurra! Tack så hemskt mycket. Ja, den var lite det. Vad hände? Jag har blivit bjuden på en Budapestbakelse. Och det är ju min favorit. Det är ditt favorit. Utav vem då? Utav Lilla bageriet som är här. Ja, när ska jag springa? Andra natten. Vi vaknar upp här på Borås camping. Regnat så in i bomben igår. Men nu vänder det. Fredag idag och det ska bli bra väder nu. Fredag, lördag. Ja, det är skönt. Ja, det är så roligt att träffa så mycket härliga människor. Man blir glad, man blir lycklig. Nu är det lite utställningar här uppe idag. Jag kommer filma lite. Vi hade vår första genomgång av My Campfire. Också lyckat. Gick jättebra. Nej. Det är härligt. Det är lite folk här som står här och vaknar tidigt. Nej, sopa lite här runt omkring och... Flaggor. Ha? Vi sätter upp lite flaggor idag tänkte jag. Ja just det, ska jag hämta dem? Ja. Ja, de kan jag börja med. Men börjar det regna igen nu? Skulle ju sluta ju. Ja, jag ska upp och fixa med lite flaggor och grejer. Jag är på att missa alltihopa. Och jag pratar inte mer utan nu får Robban göra sin grej. Detta är ju Robbans paradgren, men han är lika nervös varje gång när han ska göra detta inför publik. Han brukar lösa detta bra. Kan du inte ha andra hållet?
ska de sabrera en gång till här. Jag tror att det är alla som tittar på känner det. Så där blir det. Nej, vilken otur då. Jävlar. Stickspåren var inte bra, eller? Ja, men det är lite bra. Ja. Ja, men jag tror det var vinkeln. Var det vinkeln? Ja. Jag tror det var vinkeln. Tyvärr. Jag vänder mig med fina sida till er. Och första steget är att vi pekar ut med höger. Sätter ut höger tå och tillbaka igen. Är ni med? Är ni med? Ja! Bra! Då kör vi de här stegen en gång till. Vi börjar med höger. Vi pekar ut, ihop, ut, ihop och ut, ihop och hela fram. Höger, tillbaka, vänster, ihop och höger, ihop och vänster, ihop. Nu kunde ni de här stegen. Behöver vi repetera mer? Ska vi gå vidare? Ska vi gå vidare? Bra. Nu ska vi köra den här vändningen. Ta ett litet steg fram på höger. Så vänder vi ut, ihop och hälen fram. Ihop, fram, ihop, fram, ihop, fram, ihop. Ett litet steg fram, vänd, stampar och fram, vänd och stampar höger, vänster. Om ni står peka. Hälar. Och fram och vänd. Pengen har jag, Robert. Nej, det gör du inte. Det är inte du heller. Nej! Fortsätt! Jag kör väl lite spritsprångning. Ni har säkert bytt Baskeluski genom åren ändå. Ja. Ta en liten sitt här och så ska vi spetsa till lite där. Hallå tjejer. Halloj! Hur mår du? Det är lite ip och härligheter här på själva campingtorget. Massor till camping. Fjäll, skogen, och det har ju Sverige också. Ställplatser och byggarbeten. Det är klart att reser du i by och populära ställen så kostar det pengar. Ja, men det är mycket på Victoria, verkar. Är det prisskillnad Sverige-Norge? Nej, de är samma. Det är ungefär samma? Ja, där är det. Jag är riktigt långt därifrån och det är sent för en sån där kväll. Riktigt kan få mig härifrån. Och här idag så kommer vi såklart att sälja filter till er som vill. Jajamän. Och vi har även en liten giveaway. Är det så att man kör för ett startkit eller man kör för 900 så får man en jättefin ståltermos på köpet. Vi använder dem hela tiden. Vi har även
För ni att han ska äta lunch. Ja. De är ju gamla. Nu är det klunsarnas tid där. Nu har vi en festmåltid med revben och klunsar och kycklinglår från Larssons livs här. Spända på detta. Ja. Och vi från Fans. Ja, vad spännande. Ja, ska vi fortsätta? Då tar jag det sista. Nej, det är samma. Då tar jag det sista här då. Ja, ta det sista. Här har vi någon som gillar revben. Ja. Jag släpper inte. Låt mig vara. Var det gott? Det är gott. Det är gott. Var det gott? Nu ska det provas och devas här. Det känns nästan lite pervers för mig den här stolen. Jag kan inte sitta så här när folk... Men det gör du alltid ändå ju. Välkomna. Kom, sätt in på pappans raket. Låt den ligga lite så får lite kyla nu i sig då. Vilka är ni? Vi är The Johnsons. Och för er som inte vet vilka The Johnsons är, som har haft turen att missa oss hittills, så är vi alltså en av alla YouTubers som åker omkring i Sverige och Europa och filmar med husbilen. Inte med, vi filmar med kameran självklart, men vi åker med husbilen och filmar. Jag är helt säker. Och det är jag och det är min stackars fru Frida. Och det var faktiskt Frida som ville göra det här. Hon tvingade mig att starta en YouTube-kanal. Och jag bara, nej, jag vill inte synas. Okej, vi gör det här, men jag vill inte synas, okej? Det gick ju bra. Ja, men det har ju gått med racerfart skulle jag säga. Det har du gjort. Det har du gjort. Ja. Kan inte ni berätta lite om er YouTube-kanal? Jag som har tittat på många YouTube-filmer. Ni har lite egen grej kan man väl ändå säga. Kan ni inte berätta lite om vad ni håller på med? Vad gör vi inte? Hur tänker du? Vad har vi som är annorlunda? Det trodde jag du visste. Nej, jag gör ju det från mitt. Ja. Jag ser nej, men inte. ni gör ju ändå lite annorlunda inslag med där ni dyker ner. Det är liksom, ni har ju lite mera teman. Ja, okej. Och gör lite olika... Jag gillar gamla saker. Ja. Frida gillar gamla saker. Jag tycker det är kul med gamla saker. Ja. Och spöken. Gamla saker och spöken. Ja. Men ni gör ju ganska mycket, till exempel åker på lite speciella platser ibland som kanske inte alla åker till. Vad gör ni där? Vi letar upp gamla gravar och gamla historier, gamla mord. Fan vad kul vi låter. Ja. Inte alls morbida. En liten applåd kanske. Och lite jubel! Måndag förmiddag.
efter Boråsträffen. Vi ville inte åka hem så vi landade här. Storsjön. Det är inte jättelångt hemifrån men vi kände det. Nej, vi vill inte åka hem och bara... Ni vet själva hur det är efter en helg man har varit iväg och man ska packa ur och man ska greja och det är smutstvätt och det är allt möjligt. Nej, så vi landade här. Underbart. Igår var det en jättefin solnedgång här och det var skönt. Men vilken träff. Vad mycket härliga människor vi har träffat på Boråsträffen. Och vi är så glada att det kommer fram så mycket goda människor och säger hej och vi får också ett ansikte på många utav er följare. Nej, det var en sån lyckad träff. Vädret var inte med oss i början men det rättade till sig. Vi rullade ju redan in på onsdagen och då regnade det bra. Torsdag med. Men sen blev det ju kanon. I tåget här borta också. Nej, måndag förmiddag och vi har fått sova ut. Vi har fått prata mycket om My Campfire också. Så det är... Nej. Nöjda och glada. Hur hade ni det? Helgen som var? Var det bra? Nu närmar det sig med stormsteg mot midsommar. Och vi har faktiskt ingen direkta planer för midsommar. Vi har... Det kommer nog bli lite familj och såna här grejer. Men vi laddar lite för My Campfire-träffen vi ska ha på Norrsunda ställplats. Så det ska bli jädrigt spännande. Riktigt roligt. Det är inte fullbokat så det finns några platser kvar faktiskt. Så är ni nyfikna, gå in på My Campfire och titta på husbilsträffen där som vi har lagt in. Ja, lite spännande. Jeanette håller på att plocka för fullt här. Det grejas det och... God morgon. God morgon hjärtat. Jag fixar och grejer, ja. Ja, men jag berättade hur jävla glada vi är att det har kommit fram så mycket goda människor. Ja. Verkligen. Det har varit... och vi är tacksamma och glada. Nej, men den här träffen är ju fantastisk. Alltså. Det är stort och det häftiga är att man pratar med alla då när söndagen kommer och alla ska börja ta sig hem och sådär. Så är det ingen som vill skiljas. Alltså man vill inte riktigt åka och man pratar lite till och så står man kvar. Och... Men denna träffen, jag menar Rolling Vake, Julhus och stuga och Our Golden Edge. Alla de här 3 profilerna kan man väl säga som roddar i den här träffen. Fantastiskt jobb de lägger ner. Ja, verkligen. Superbra är det. Peter och Lotta lever med husbil hade ju där och Our Third Home, Anneli och Ludde och Sunanta och Morten hade lite matlagningsgrejer. Men många och det var lilla bageriet och vi som ska vad är det vi som ska ha husbil, nej. Man ska ha husbil, det är också en kanal som... The Johnsons, Hanna och Eivinds bobilsturer och nej, det var jättehärligt och alla var glada, och trevliga. Och alla andra som har Instagram-profiler och det är ju det som är så roligt. Och sen hade vi en massa utställare. Det här låter som reklam för allt möjligt nu. Det är inte det vi vill ha sagt. Nej, absolut inte. Men det blev ett sånt god häng och det blev liksom ett flöde och det var roligt. Och jag har dansat line dance. Ja, men alla våra följare och allas följare som är där som har roligt tillsammans. Vi delar med oss och nu när vi pratar om My Campfire och liksom tänk på det nu att det handlar om som vi pratade om på träffen och det som vi har pratat om på kanalen här också med My Campfire är ju mycket att vi ska hjälpa varandra och få hitta platser, få inspiration till äventyr, saker att göra när man är ute och rullar med sitt fordon och husvagn och taktält också för den delen. Inte bara husbilar. Nej. Utan att det här mobila livet, att få dela med oss av allt. Det är väl det handlar om. Hela grundidén är att vi hjälper varandra för att dela platser. Och ibland kanske man inte vill göra det och då behöver man inte det. Men vi behöver ha in mer inspiration, mer...
Den här filmen nu den här gången, denna veckan har blivit lite, kanske inte så mycket tips från oss. Mer än att vi visar lite vad vi har gjort och så. Det har ju varit en intensiv vecka. Ja. Kommande vecka kommer det att hända lite mer och då hänger vi mer i Fritsla tänker jag. Och vi ska ju också börja den här lilla serien om vad vi ska starta igång. Och vi har pratat mycket om att få tips på vad vi ska kalla det här med vårat pop-up äventyr. Men det lutar åt Glamping Explorer Bistro någonting aktivt. Pop-up bistro med Glamping Explorer eller något sånt ja. Tack för alla tips som vi har fått och tack för alla som har skrivit och gett oss förslag på namn. Vad vi ska kalla detta. Ja, det är underbart. Jättetacksamma för det. Och så. Superroligt. Men nu är det en ny vecka, nya utmaningar. Så nu ska vi strax packa ihop oss här och dra vidare. Vet ni vad? Det är verkligen så här att vi vill. Alltså, vi njuter så mycket när vi är ute. Så vi vill så knappt åka hem alltså. Så idag, det blev ju något extra. Vi hade tänkt åka hem igår men nej. Nej. Jag sa det förut att det var skönt att landa lite här. Även fast vi bor nära här. Men det är en fin plats. Ja, som, jättefin plats här. Man blir ju lite, bara stå så här och ha det gött. Det är alltså magiskt och vi började snacka igår om att tänk att ha den där lilla gummibåten och blåsa upp och dra ut på sjön här och ta med sig lite fika ut. Alltså den... Ja, den kommer kanske lite närmare nu. Ja. Det här är jättefint. Solen gassar på kvällen och... Ja. Men vi ska väl tacka för oss för denna veckan. Glöm nu inte att gilla, kommentera och prenumerera. Vi blir lika glada för alla kommentarer och kanalen växer tack vare dig. Så nej, det är jätteroligt. Så nu jobbar vi mot midsommar och det är det närmsta va? Ja, men nu blir det kanske lite mer vardagsliv hos oss. Säg inte för mycket. Ja, men det ser vi vill inte skiljas från dig heller som sitter och tittar. Du märker det va? Men glöm nu inte det vi sa och följer oss inte på sociala medier, Facebook och Instagram för där lägger vi upp mellan filmerna. Där händer det också väldigt mycket grejer. Så in och följ oss där, Glamping Explorer heter vi på båda ställena, även TikTok tror jag. Där är vi inte lika aktiva, men vi har där. Så syns vi nästa vecka igen. Det gör vi. Ha det gott nu. Hej då. Hej hej.